Vi är nu i Norrlandhusen som de sitter och Rebecca, vad är Askrone? Det är nämligen FMA av Skronebant nu och ja, det är inte ordentligt börja än. Jag har alltid först börja att ricka till och börja spekla komma. Dokka mine blå, hestur mine bjarstur. Nej. Hvordan är slanker har lärt lov för jackan chatt här? Nej, det är bara konstigt det är. Så att det är inte slanka som är li under hela jackan. Dokka mine blå. Så nu har vi finnit autograf från Signe. Gongur tu högt upp i tvin underkläder. Orda skeg. Affära vid att ferast, länga löjast där. Nu är och Rebecca så värster för Röden Live. Helt och vet att du kunde vara värster till FMA och du? Ja, saktans. Välkommen till FMA. Yes, och så landar du kan den där cholan så bara. Helt vet att jag helt vet att Rickard också. Aldrig rika ordentligt. Ja. Alltid följt damer är väl liksom att lätta sig pent och så där och ta vara med sin så. Nåtelig skuta ner våren. Här är så bäckta. Länga löjast där, ta skall du kan berast, ta är syster glä. Det var flott. Tusen tack för det. Ja.